Välkomna tillbaka. Jag tänkte på en sak, att vi kanske ska köra olika säsonger. Jag vet inte. Vad tänker du? Många kör, jag vet att Anis Don de Shurda har olika säsonger. Jag vet inte varför. Vadå olika säsonger? Nej, men typ så här, du har 10 avsnitt på säsong 1 och säsong 2 så har du så typ din jävla reality-serie. Vi vet vad vi kan göra om vi kör 9 säsonger. Säsong 2, jag sitter där, du sitter här. Oh, nice. Det är våran förändring. Säsong 3 så sitter Martin här och någon av oss sitter i kontrollrummet. Ja. Nej, men hur är läget, baby? Det är bra. Nice. Jag är med att rulla på snart vår. Eller det, nej. Jo, det är vår nu. Eller? Det var lite vårfeeling idag ändå. Ja, men det är dock så här, fan, lite snöslask och is typ. Jag var ute på isen i morse. Jag såg det. Nice. Mys. Det var nice faktiskt. Ja, jag har faktiskt inte, alltså, jag tror jag har åkt på isen en gång emellan. Och det var lite läskigt då. Det var med skolan. Är det för att det var lite... Nej, alltså det är ju kändes typ, tunt. Det är ju typ mellan 15 och 25 centimeter tjockt. Så det är ganska tjockt egentligen. Ja. Men det är ju... Just nu är det ganska... Det blåser ganska mycket, vilket gör att det blir ju vågor. Mm. Så att de trycker ju liksom under till. Och det låter ju... Det blir liksom som ljudvågor från vågorna. Aha, ja, jag har varit med. Men jag tänker att när det är kring is sånt... Nu är jag ingen expert, men det är väl... När det inte är tillräckligt tjockt så är det väl alltid den farligaste delen är att gå på isen. Ja. Alltså när det är där ute, när det är som nu då, ja, så är det ju väldigt tjockt på mitten. Liksom. Framförallt tänker jag också så här, när man väl, när de plogar med typ så ATV och grejer som väger typ 400-500 kilo, så tänker jag, ja, men då borde jag överleva här ute också. Liksom. Så att, nej, men det var kul faktiskt. Långfärdsskridskor är jävligt nice att köra. Alltså. För det... nu är det ju, vi pratade om det något avsnitt sen, att du hade haft mycket vid sportlov och sånt. Ja. Och nu är du på grejen med påsklov, va? Ja, lite grann. Ja, tre veckor dit. Vecka 14 två är väl lovet, veckor, tror jag. Vad är det för vecka nu? Är det vecka 12 nu? Jag tror det. För mig att lovet är vecka 14. Det är ju innan. Just nu är det vecka 11. Imorgon är 12. Ja. Så det är två veckor fram till... Är det påsklov den veckan det är? Påskafton eller veckan efter? Jag för mig att det är innan. Alltså innan så här, du är ledig. Alltså måndagen. Tredje till sjätte, tror jag. Ja, precis. Ja. Och sen är långfredagen på fredag. Ja, exakt. Och sen är det påskafton. Okej, då är det liksom påskveckan då. Ja, exakt. Så den börjar ju där på... Så när har ni mest då? Har ni mest veckan innan? Och tror, alltså veckan ärligt efter? Talat vet jag inte om det blir så mycket. Alltså. Är det för att det är typ för lite snö eller? Ja, det är typ folk, jag vet inte. Folk håller i sina cash alltså. Ja, det är inte så många tror jag som åker till fjällen. Det kan vara så. Det är kanske inte så många som har råd att köra både vinter och sommarsemester. Nej, jag tror många prioriterar nog nu. Ja. Jag tror folk kommer nog kanske vilja åka lite utomlands också ganska tidigt i år, tror jag. Ja, framförallt för att det har inte gått tidigare. Alltså, sticka utomlands. Nej, gott har du gjort liksom, men inte lika lätt. Och då märker de, flygpriserna går upp, hotellen går upp. Ja. Det är ju det. Alltså, priserna har gått upp som fan. Ja, så är det. Alltså, jag märkte det bara när jag skulle boka hotell för ett tag sedan. Kolla så här, vanligt Scandic liksom. Mm. Typ 1700 för natt. Oj. What? Ja, ja. Det är sjukt. Ja. Vart var det? Det var på Book. Det var i Kista. I Kista. Booking och det var på allt liksom. Så jag bara, vad fan driver de liksom? Ja, det var de skulle ha typ så här, för vi skulle boka tre enkelrum. De ville ha typ 4000 tror jag för tre enkelrum. Så vi bokade ett familjerum för typ 2 och 2 istället. Ja, för det är på Kista, tänker jag, det är inte det snyggaste misstänker jag. Nej, det är det här höga tornet som ligger längs E4 liksom. Det är ju bara någon standard. Ja, det är ett helt vanligt Scandic. Jaha. Och det roliga är att vi har ju pratat om det där, om en skybar på det där Scandic. Vi har aldrig varit där liksom. Ja. Bara för vi bor där ganska ofta. När vi har mycket på jobbet. Vi har ju tänkt att den här skybaren är skitmäktig liksom. Vilken jävla flopp det var. Alltså, jag var där för några veckor sedan. Vilken flopp. Men vadå, vad hade de? Hade de ingen utsikt eller vadå? Nej, men typ inte. Det var ju jättedeppigt där liksom. Så att det var ju typ inte en sån utsikt heller. Det var ju typ så här en liten del så kunde man se ut lite grann. Ja. Och vad ska man se liksom? Nej. Finns inte mycket att se. Ja, men E18, E4 liksom. Ja. Du ser väl typ till typ Norrviken liksom. Ja. Du ser väl... Det är ändå mäktigt. Ja. När vi var i Gdansk så hade de skybar på vårt hotell. Mm. Och det hette någonting. Och då folk åkte dit för att bara vara där. Jaha, men det är också så här, mycket skybar så att det är schysst med utsikt. Men oftast finns det inte så många platser med utsikt. Nej. Här var det två platser där man sitter på typ lounge-möbler. Ja. Så här, en och så kunde man kolla ut. Häftigt, wow, men... Oftast är de upptagna och så vidare. Så Skybird och skönt häng tycker jag. Mm. Men det är inte för utsikten utan oftast är det kanske en annan typ av musik och sånt där. Ja, men lite så är det. Ja. Med typ så här Skybaren på Steam. Ja. Där är det ganska mycket utsikt. Liksom. Det är det faktiskt. Den är faktiskt bra. Det är ju också en ny Skybar. Exakt. Ja.
Men jävlar vad nice det är där. Den alltså. Är nice, men det var länge sedan jag var där. Jag var där, det var faktiskt typ innan jul. Okej. Okay. Var jag där. Det är mycket folk där på helger alltså. Mm. Det är mysigt, ni som inte har varit på Steam alltså, och bor i närheten av Västerås, alltså det är fan värt att bo där nu. Alltså gör det nu innan det liksom börjar gå ner sig lite grann. Det har funnits ganska länge. Har du bott där? Två gånger har jag bott ja, där. Ja, det har fan blivit dyrt. Ja, det kanske har. Jag har bott där en gång, det var inte så dyrt. Nej. 2000 spänn kanske. Ja. Nu är det typ 4000. Okej, okay. Ja, jag har alltid haft typ... 3 eller 4. Jag tror jag har fått det typ som julklapp två gånger. Ah, okej. Okay. Jag har aldrig bokat det själv liksom. Utan nej. Jag har fått julklapp tror jag av farmor och... tror jag fick av mina föräldrar också, mm. jag och Maria. Mm. Så att, men det var länge, det kanske var men två var, år sedan. Men det var där. Soft. Alltså, och sen kom jag ihåg frukosten var jättenice. Ja. Då jag käkade frukost där uppe. Mm. Fick jag till det. Ja, vi åt nog fasen där nere. I och för sig, det var fan. Det kanske var två år sedan jag bodde där. Mm. Vi bodde där när Maria fyllde år faktiskt. Mm. Kommer jag ihåg. Men det är mysigt, man kan ju bara gå, åka dit till ja, Skybarn ändå. Liksom. Det gjorde vi senast. Ja. Så att det är nice där alltså. Mysigt faktiskt. Faktiskt, men vi satt och pratade lite grann om tidigare att jag sa, vad fan sa jag? Vad var de gingers? Att du tror att du håller på att bli laktos. Just det. Vi pratade om det, att Martin, hur ofta han går upp på toa och bajsar och sånt där. Martin är här också. Det är ju kul. Nej, men. Han vill inte ens visa sig själv. Han skäms så mycket nu att han jag, inte... Jag har ingenting att säga. Nej, okej. Okay. Men grejen är så här, den här diskussionen har jag haft, den är jävligt... Ja, men jag känner starkt för den. För då sa jag att jag tror att jag börjar bli känslig mot laktos. Ja. Det är en annan story. Och då sa du att ginger så större chans att bli laktos. Ja, och då sa jag att ja, men jag är halv ginger. Ja. Och jag står fast vid det faktiskt på riktigt. På ett att sätt. Du är halv ginger? Ja, eller inte att jag är 100% ginger. Nej, okej. Okay. För ginger tänker jag citrus. Ja. Ginger tänker jag ginger have no souls. Men det är ja, ju... Ja. Ja, jo. Och de är blekare än mig. De är det, 100%. Okej. 100%, jo men 100%. Ja, kanske. Jag får brunare armar och så här, ja. Och ansiktet också. Ja. Det är den här delen av kroppen som har inte fått någon solljus någonsin. Nej. Det är därför inte har något lager alls. Nej. Men du kan inte sitta och säga att jag är lika blek som dem. Alltså, det är svårt för mig att säga. Alltså, ja, men alltså, man ser ju på hur... Alltså, de ser ju likbleka ut. Ja, okej. Okay. Ja, okay. Ja. Och nu på vintern, självklart är jag blek. Ja, men det är ju fan alla inte det. Ja. Faktiskt. Ja. Men jag skulle säga att jag är blekare och känsligare än dig, Martin, och de som inte är ginger. Alltså, jag har ju ganska dåligt pigment också. Mm. Alltså, jag är ju typ lite halv... Inte halv ginger, men jag får ju liksom lite rölet skägg. Mm. Ibland. Mm. Och min farfar är ju likadan. Okej. Okay. Så att det går han lite mer rött än dig. Fast nu är han kanske mer grått. Nu har han ju grå hår. Ja. Ja, nej. Jag vet faktiskt inte. Nej. För men det... alltså jag vet att det går ju lite liksom rödlätt. Ja, för grejen är det att jag har ju orange skägg. Ja. Det är det jag har. Ja. Jättemycket orange skägg. Ja. Och så har jag på mina armar det vitt hår. Ja. Liksom. Men mitt hår, det är typ inte ginger. Det är, nej men det är inte orange. Det är inte som det här håret. Nej. Det är mer brunt. Det finns en, nu har jag inte kvar något quiz med. På 11 frågor. Okej. Okay. Där är hur ginger är. Okej. Okay, det här måste ja, vi, ja, det måste Johan köra. Ja, men ta fram det. För att jag har den här grejen mot Helle hela tiden så här. Och så är du ginger. Jag säger att jag är halv. Och så hade jag inte haft i mitt skägg. Hade jag tagit bort skägget. Ja. Hade det varit ginger då? Jag vet men inte. Men vi kör igenom de här frågorna. Hade jag varit på en ginger-träff hade jag sett mig utanför, tror jag. Kanske. Det är 11 frågor. Vi kör igenom väldigt snabbt. Jag säger den första. Det är bara... Det är engelska. Så Martin, du får ju översätta. Du får läsa frågorna. Vadå SPF? SPF är då vår solskyddsfaktor. Oj, alltså jag kör ju... Grejen att jag kör ju 50 för att jag har... Ja, okej, jag kör 50. Nej, men det gör du. Jag kör 50. Jag har också 50. Men grejen är att jag tror inte att jag måste ha 50. I Spanien, ja. Och framförallt på kroppen för att den inte fått någon solljus alls. Ja. Men i Sverige, det måste jag inte ha 50. Nej, så det behöver man sällan. Okej, ja, kör dem på svenska. Vad skulle du säga om en främling kom fram till dig från ingenstans och rörde ditt hår och sa, wow, är det här naturligt? Jag skulle nog, oj, så här, säga att de är korkade, what the fuck, varför nuddar de mig? Le och säga japp. Vi verkligen offended och för självklart är det mitt egna hår. Oj. You know what they mean and hate what they mean, but it's died. Martin skrattar för att det händer hela tiden.
Nu har du inte det hår, så att det hade alltså, inte hänt det. Men grejen är att jag har inte haft orange hår heller. Nej. Så det är så här, den högst upp skulle jag nog ta alltså. Vad fan rör mitt, på tal om det, Martin, kommer du ihåg när ungen tog i mitt skägg? Det minns jag som om det var igår. På en svensk fotbollsmatch, A-lagsmatch, landslaget spelade. Det blev som en kö bakom oss på läktaren där. Och mot så Färöarna, kom det, så var det en kid som bara helt plötsligt tog mitt skägg. Jag tog bilder med dem och så går man fram och så tog han på mitt skägg typ så här. Så bara, vad gör du typ så här? Ja. Fan vad obehagligt. Ja, det är en barn. Ja, men tredje då. Min hud är mest lik. Mörk choklad, krämig mocka, sanden på en strand vid sunset, 2% mjölk, vitt lim med paprika spilld in i. Det är det ju inte. Jag skulle säga 2% mjölk. Ja. I sådana fall. Ja. Mm. När jag var liten kallade barn mig... Fatty. Det är Fatty Ginger Carrot Top Freckles Four Eyes. Ingen utav de här. Top. Men om det är någon utav de här så är det Fatty i sådana fall. Det måste du säga. Ja, det gäller ginger. Vad menar du med Four Eyes? Det är säkert något engelskt uttryck som inte vi har. Nej, okej. Okay. Ja. Fråga fem då. Vilka procent utav världens population har naturligt rött hår? Ingen aning. Halva? 25%? Nej, det är för fråga att ställa en ginger. Jag tror 2 eller 4% tror jag på. Är det så? Ja, jag har ingen aning. Ja, ta fyra då. Jajamän, 4%. Mm. Martin? När du går till tandläkaren och ska fylla i ett hål, vad händer? Oh my god, jag hatar tandläkaren. The freezing never works, it hurts too much. Alltså bedövningen. The freezing? Vad står jag tror det är när det ska stå bedövning eller någonting säkert. Ja, okej. De fyller cavity och jag går hem. Alltså de fyller håret antar jag. Min mun går all numb and I drool all over myself for the rest of the day. Det är typ den alltså. Nej, det är den i mitten såklart. Mm, jag fyller och går hem. Någon säger, du är så blek. Hur mår du okej? Vad säger du då? Ha, me pale, I'm black. Ja. Okej. Okay. Skogsa till det lite. Really and look in the mirror right away. Tror jag. Du vet ju om att du är så jävla blek, Johan. Nej, men inte som att... Det är ju som att du inte vet om och måste kolla. Är jag verkligen så blek? Nej, men är jag likblek liksom? Ja, okej. Okay. Kör du då, I'm pasty. Absolut, det var ganska dåligt. Ja, de alternativen var dåliga. Ja, gör bort sig. Fråga nummer 8 då. Kan två personer som är ginger föda en gingerunge? Och så skulle du svara, inte ginger. Två personer som inte är ginger, kan de få en gingerunge? Ja, det är frågan. Och då skulle jag säga, I hope not, för det fanns synd om dem. Den nästa är, du kan få bort dina fräknar genom att... Special cream. Du skrubba med lemon. You can't, I've tried. Du har ju dock inte så mycket fräknar. Jag har lite på axlarna. Jag har ju mer än dig. Ja. Så jag har också lite fräknar också. Jag har lite på axlarna. Och sen får jag lite i ansiktet. Jag har lite på armarna. Har du sett vilket svar vill du ha? I don't know. Jag har också lite på axlarna också. Axlarna, ja. Nummer 10 då. Vad är din favoritsäsong? Då ser man årstid. Season, årstid, ja. Jag skulle säga winter. Nej, sommar ska jag säga. Faktiskt. Anton skulle ha tagit hus. Vad händer när du ligger i solen? Jag brinner. I burn, japp. I burn. I freckle, det är också kul. Ja, det är också den. Okej. Okay. Nej, det här är inte okej. Du är 35% ginger. You might have freckles or maybe pale skin, but you're not a ginger. Probably gotten a sunburn at some point. Du, so you may... Vad fan vad lång text den var. So you may think you know how it feels, but trust me. Until you're at the beach. Ja, men så jag är 35% ginger. Där har vi den. Ja, alltså, en helt korrekt quiz. Jag skulle gärna hänvisa till en utomberoende källa här som får granska ditt svar här. Jag måste kanske gå på en utredning. Ja, faktiskt. How many percent ginger am I? Yes. En gingerutredning. Nej, men alltså jag säger det liksom så här. För ginger för mig är det liksom... citrus. Ja. Och ginger have no soul. Alltså du fattar. Måste jag Maori? Ja, exakt. Ja. Precis. Ja. Typ. Mm. Maori är blek som fan. Jag vet inte hur mycket fräknar han har. Nej. Vi kanske får ta hit honom och fråga det. Ja, det går nog. Det blir nog. Nej, men det fixar vi. Han är nästa gäst förresten. Jag har glömt att berätta det. Ja. Uppdrag mat är nästa gäst. Sen vill jag säga till er som någon har skrivit på Twitch-chatten. De hatar mina strumpor. Hate on me, bro. Twitch-strumpor. Jag sitter kort igen. Bror. Det är dags. Ja, så är det. Alltså, jag åkte kort idag.
Nej. Men vad är det med att ta på i kläder? Men i morse åkte jag inte i shorts. Nej. Men vid 18. Ja. Tror jag. Något sånt. Jo, 18. Kan ni snälla ta på i kläder? Så kände jag bara, men jag åker de här och hoodien bara. Åkte hem. Och sen så åkte jag hit där också. För det, är det var fan bara skönt. Då saknade jag sommaren. Alltså. Det var som förra veckan när vi skulle åka hit. Och så kommer Martin ut liksom. Det var ju, då var det kallt. Alltså det var kallt. Mm. Det var minusgrader. Det var, och sen så kommer han ut som han har på sig nu. En hoodie och ett par mjukisbrallor. Har du ingen jacka? Man ska ju bara sitta i en varm bil och sen gå in. Det är lite så jag tänker också. Och sen ibland så man orkar inte ta på sig jackan. Nej, okej. Okay. Det är ju fan det dryga som finns. Det är jobbigt att ta på sig jackan. Jag skojar. Dryga som finns. Nu ökade din till 10% här. Men grejen är att byxor ibland orkar, som nu. Ja. Det är mjukisbrallor och inte jeans också. Ja. Så jag bara orkar inte på mig då. Nej. Jag åker som det är. Nej, men du har ju någon grej för shorts. Alltså. Grejen är att mina knän blir jättevarma. Helt ärligt. Alltså, helt det är ärligt. Sjuk grej. Alltså. De blir skitvarma. Det kan vara för att jag är van att ha shorts. Så blir det så varmt. Det blir liksom friktion. Och så blir det lägger sig aldrig. De blir liksom alltid varma. Det blir faktiskt som ett jävla element på dina knäskålar. Liksom. Det är någon gång så här. Jag tror att det var, jag hellade varit någonstans. Och sen åkte vi hem, vi har gått och sen åker vi hem. Och så kände jag bara vad mina knän är varma när jag sitter där och kör i ett par jeans. Så bara hellre känn på mina knän vad varma de är liksom. Och de är vill du värma händerna liksom? Ja. Så på mina ta på knäna liksom. Nej, men shorts är fan nice alltså. Det är fan svin nice. Ja, vi har ju pratat om det här tidigare så vi behöver inte gå igenom det här med shorts. Om ni vill höra så får ni gå tillbaka några avsnitt. Kanske ska ta ner från vinden och börja använda dem i veckan. Det är ändå påsk snart. Men alltså vad är det så här? Vad är det med äldre män och älskar shorts på sig? Ja, alltså tror du att jag kommer ha tre kvart shorts när jag blir äldre? För att jag vill ha shorts och ha på mig det tidigare. Alltså det finns ju risk för det. Alltså, risken är ju, det är 70-30 på det. Jag ska ha sådana här byxor som man kan dra av. Ah, ja. Jag känner att nu är knäna varma så nu drar jag. Så med dragkedel liksom. Ja. Nej, men alltså varje gång jag kommer till kontoret, det första jag gör är att ta på mig shortsen. Mm. Även om det kan vara, ibland har du drag från fönstret och varit kallt. Ja. Alltså jag kan inte sitta med byxor på. Jag måste sitta i shorts. Jag kan inte sitta i kalsonger heller. Utan jag måste ha shorts på mig. Ja. Ja, men jag sitter hellre i kalsonger än i shorts. Nej. Men alltså, det känns ju jag bara äger typ inga shorts. Förutom nej, träningsshorts. Ja. That's it alltså. Martin brukar ju sitta och gibba ibland i kallingar. Då sitter han och jag sitter ju bara då alltså i kalsonger och inget mer. Hade jag varit dig som bor själv så hade jag suttit naken. Alltså. Jag suttit men naken det går ju inte. Det är lite obehagligt. Får tala om det. Sover ni nakna? Ja, självklart. Nej, jag gör inte det. Du gör inte det? Nej. Jag gjorde inte det förut, för jag tyckte att det kändes konstigt. Eller så här, det bara var en konstig känsla. Mm. Men nu måste jag typ göra det. Jag kissar det på typ mig lite för ofta för att det ska vara bekvämt. Nej, jag testade en period i somras. Ja. Ja, alltså, man måste bli van. Det är okej. Okay. Mm. Men jag sover hellre i kalsonger faktiskt. Okay. Men jag tycker, jag har inte så problem med att jag blir inte så varm liksom, i sånt. Nej. Jag kan tänka mig också, nej. Ja, jag vet inte fan. Alltså jag blir ju varm. Det är sällan jag har på mig täcket på nätterna. Ja, det är så. Alltså det är ibland såklart, men oftast inte. Men jag skulle inte säga att jag var naken för att det blir varmt, utan jag vet inte, det är bara skönare på något sätt. Ja. Faktiskt. Nej, alltså jag testade som sagt, men det var inte riktigt, nej, inte hela vägen. Men jag kan göra det ibland, alltså såhär. Någon gång har det väl hänt. Men någon gång så ställer du fläkten längst ner vid fötterna på sommaren och naken och så, inget täcke och så. Ja, det är skönt. Typ i somras var det ju så. Ja, vi får ju så jävla brutalt varmt. Ja, er lägenhet är varm som fan på sommaren. Alltså. Det är inte ens ett skämt. Men ni har ingen AC? Nej. Ni har inte tänkt på? Jo, ja. Jag har tänkt det. Det hade varit så fucking. Vi körde med en AC hela augusti dock. Ja. Märkte spelräkningen. Vi sa det bara, fan vad dyrt det var. Ja, just det. AC var ju på. Ja. Vi hade på den så att Debbie kunde ligga där, men hon måste ju inte. Nej. Vi tänkte, vi har den här, så varför inte? Men det är ju sådana där saker. Man är ju van med att det inte är ett problem. Alltså elräkningen har jag ju knappt liksom, det har varit 200-300 spänn förut. Ja, exakt. Så att det är ju sådana där saker. Jag i början typ när Maria jobbade, men du måste börja släcka efter dig. Mm. Du vet, man har så mycket lampor tända i onödan, du vet. Någonting står på eller. Ja, exakt. Man behöver inte ha på det. Nej. Varför ska du ha tänt två lampor i sovrummet? Sen vet när jag inte hur mycket där det drar dock. Eller alltså. Nej, men alltså, med tanke på elpriserna. Det är ju någonting såklart. Ja. Ja, men alltså våran, jag tror vi hade som mest elräkning på typ 1800. I en lägenhet? Ja. Det är mycket. Det är bra jobbat alltså. Ja, men det var typ 400 kilowattimmar. Det är inte speciellt mycket heller. Nej. Så att jag har ju en jävla scam-avtal har jag insett. Ja. Men jag har ingen aning. Det är det som är det bästa med det här.
fast ja. Här på kontoret. Nej, så jag har ingen aning. Jag har bara tecknat några jävla avtal. Mm. Men nu är det nere på typ 400 spänn, så att nu är vi hemma igen. Ja, vad fan. Och sen nu blir det varmt, så misstänker jag att elementen och så vidare. Ja, då lär man inte behöva några element nej, på i alla fall. Nej, nej, så att det är skönt faktiskt att det går mot lite varmare tider faktiskt. För att man ska kunna ha shorts. Nej, det behöver inte vara det. Men framförallt så att man inte behöver... Alltså jag är ganska... Ja, jag vet inte, ganska frusen av mig egentligen. Okej. Okay. Min, ja, mamma är det också, så det är väl därför, I guess. Ja, kanske är det. Ja. Jag misstänker att Pettan och Oscar är fan... Det är match och de är varma. Ja, shoutout till Pettan. Hoppas du lyssnar på det här nu. Jajamän. Han åker till Salam C idag och gottar sig som en alltså? Kung. Åker lite skidor. Okej. Okay. Men du, jag tänkte... Ni ska på Arctic Monkey, jag vet inte. Ja, det ska vi fan. Det är snart alltså. Det är snart, för jag kommer ihåg... Ni fixar biljetter när vi åkte någonstans. Ja, men precis. Det är den... Ska vi se. Det är... Ja, det är typ om en månad. 29 april är den. Fan, det är ju snart alltså. Ja, det är om en månad. Jag har inte varit på konsert på så länge alltså. Vilken var den senaste? Swedish House Mafia. Nej, jag vet fan inte. Nej. Alltså, det var du har inte varit på Kendrick eller något sånt där. Nej. Du, jag kanske inte lyssnar. Nej, alltså kanske. Alltså det är typ. Räknas Summerburst som konsert? Ja. Då är ju senaste Cityfestivalen. Ja, men det räknas definitivt. Nej, men det är ju en festival. Ja, nej, det, då kommer jag inte ihåg senast. Det var på en konsert alltså. Men du var på Swedish House Mafia? Ja, det har jag varit. Ja, ja. Det har jag varit. Och sen Green Day. Ja, men det var, då var jag typ... Du berättade förut i bilen. Var jag sett Green Day? Jag har inte varit på så många. Jag har inte varit på... Va? Post Malone. Men det var också festivalgrej. Alltså, det var ju en dag. Nej, vi gick bara lite och kollade på Post. Ja, men Lil Pump. Jag åkte till Way West för Stormzy. Men det är fortfarande en festival. Det är ändå värt alltså. 100%. Mm. Men jag har inte varit på många konserter alls. Jag var nu i oktober. Ja. Då var det Amine. Just det. På, vad heter det? Frys. Follan. Follan, så var det. Det var fan nice. Mm. Faktiskt. Men ja, det kan ha varit. Det är nog den enda jag har varit på. Annars har jag varit på festivaler. Ja, alltså jag har varit. Nu har jag varit på. Jag var på Lorentz också med Maria, men det var också festival. Alltså, aj. Ja, han är mini. Alltså. Mini grej. Han är cancer som fan. Eller var det festival eller var det folk som bara var förband till han? Nej, då var det festival. Okay. Det var Propaganda heter den på Eriksdalsbadet. Mm, okej. Okay. Så att den är relativt stor ändå. Men jag tänkte det med Arctic Monkeys. Du har lyssnat på dem länge. Ja. Ganska din, farsa då? Alltså jag blev ju lite så här, för pappa har ju influerat min musik ganska mycket. Alltså jag har ju lyssnat liksom väldigt mycket på, kanske inte sån musik som alla lyssnade på. Alltså nej. Typ så här, mycket så här Depeche Mode och lite så här, ja men mycket Kent, Robin, alltså såna grejer. Mycket, ja men vad heter de då? Inte Helicopters, vad heter de? Vi sitter i samma bil. Vad heter de? Jag har ingen aning. Bo Kaspers Orkester och såna. Jaha, där grejer. Alltså okay. Såna där. Så att jag varit ju lite så här, men varför har ingen lyssnat på Arctic Monkeys innan? Men sen har jag fattat att de är ju fan gigantiska alltså. Ja, ja. De gud, är ju massive alltså. Sen har det ju blivit som en, det känns som att typ varit en liten våg. Ja. Att det börjar bli lite mer. Ja. Alltså med Oasis och allt sånt också. Mm, definitivt. De senaste 5 åren ja. Har det börjat bli mycket, mycket mer. Ja, men jag har ju börjat gilla sån musik mer och mer. Alltså. Fan, jävligt kul ändå att ni kan dela det ja. Med den musiken och kunna åka tillsammans. Verkligen. Jävligt kul. Det är faktiskt första gången jag och pappa går på konsert sen vi var på Green Day när jag var 12 år gammal. Så att det ska bli kul faktiskt. Ja. Och pappa gillar ju att gå på konsert. Pappa går på mycket konserter. Ja. Så att det ska bli kul faktiskt att gå tillsammans. Gillar evenemang. Ja, det gör han. Mm. Så att, nej, det ska bli kul. Det enda som jag skulle faktiskt vilja se, det har pappa sett. Han har sett Red Hot Chili Peppers live. De skulle jag verkligen vilja se live. Är det så? Alltså. Jag gillade dem förut när vi gick på mellanstadiet. Ja, jag gillar fan Red Hot alltså. Men jag hade nog, jag hade kunnat, jag är också lite öppen för att liksom kunna gå på sådana konserter för att man känner till dem och så vidare. Det kan vara en häftig upplevelse liksom. Ja. Men det är inte så att jag lyssnar på dem dagligen och så vidare. Samma som med typ Coldplay. Ja, men jag tänkte precis säga jag lyssnar inte på dem så, men det är nog jävligt häftigt på konserter och man kan många låtar. Kan du fatta att de ska spela 4 dagar i Göteborg i sommar? Och det är slutsålt. Ja. Ja, det är helt sinnes. Vad är det mycket pengar de tjänar eller? 8, 9, 11 och 12 juli ska de spela i Göteborg. Det är helt stört. Ja, alltså jag kan tänka mig, alltså biljetterna är dyra alltså. Ja, kan ja. Jag tänka mig, alltså man ska köpa nu liksom, det går ju typ inte. Nej. Så att, nej, det är ju mäktigt att man lyckas sälja slut så där mycket också. Det var väl, vad fan heter de? Death Metal bandet förra året. I Göteborg också, jag kommer inte ihåg vad de heter. Jättekända. De körde det 2 gånger också. Och det var något så här rekordgrej. Förra sommaren. Eller vad fan det var.
Jag kommer inte ihåg vad de heter. Ja, det är sjukt alltså, man, jag tror man ibland underskattar man alltså så här, hur många personer som faktiskt gillar vissa saker. Ja. Alltså typ som så här Coldplay, alltså det är helt stört att de kan sälja slut under. Men har det någonting att göra med att folk inte har kunnat gått, att folk är så här, nu ska vi hitta på saker. Nu kan tror jag också på. Att det är inte så ofta de kommer hit. Nej. Alltså det är typ så här, jag har ju typ velat gå på Arctic Monkeys alltså flertalet gånger. Mm. Och så nu släppte de nytt album, så då misstänkte jag, ja men då blir det kanske turné nu, och så blev det som tur var. Jag flikar in här bara snabbt att Coldplay hade ju turné förra året. Mm. Och då sålde de för 342 miljoner dollar. Biljetter alltså? Ja, det är box office. De drog in så mycket pengar. Och scheisse. Fy fan. Herregud alltså. Det är så jävla mycket pengar. Ja, det är helt sjukt alltså. Jag ska faktiskt också på konsert i juni. Då är det weekend. Med Helly. Kul! Och han skulle köra på lördagen och så fick inte jag biljetter. Sen såg jag, we have extra show, yes baby. Alltså, The Weeknd, jag tyckte, alltså visst, han är bra liksom. Men alltså nu har jag fan börjat digga honom riktigt mycket. Alltså. Är det så? Ja, mm. Jag har liksom sovit lite på honom. Mm. På ganska många av hans låtar och insett att man har ju bara hört de här mainstream-låtarna. Yep. Det är många låtar som är bra. Alltså. Och grejen är att han släpper så mycket musik också, ja. Eller gjorde det i alla fall. Ja. Jag och Helle har ju gillat honom jättemycket. Ja. Det första, alltså när jag och Helle träffades i början, så var det ju, vi träffades slutet på oktober. Ja. Och den julen, vi firade tillsammans, men jag köpte en julklapp. Då köpte jag en vinylskiva med han. Typ så här. Hon blev jätteglad typ så här. Så för henne var det verkligen alltså typ som en dröm att gå och kika på det. Ja, vad kul. Så nu är det så här, hoppas han inte spelar sitt senaste album så här, vissa nice låtar typ, men hoppas han spelar andra låtar. Jag tror så inte nu, att jag har lyssnat så mycket på hans senaste album alltså. Nej, det var typ någon låt som är bra, men nu jag tror den heter After Hours Until Dawn eller något sånt där. Och det senaste albumet är Until Dawn, sen After Hours var det innan. Okay. Så vi hoppas ju att det är. Fan, alltså många släpper så mycket musik. Jag är så dålig på att hänga med i ny musik, känner jag. Mm. Jag går alltid in New Music Friday och så det är klart. Är det någon man jag känner igen? Ja. Nej. Det är alltid någon oftast. Ja, så är det. Men man hinner ju inte, alltså man hinner inte lyssna på allting. Nej. Och jag är så jävla tråkig. Jag går tillbaka så ofta till gamla låtar. Alltså. Mm. Man är lite dålig på att utforska sitt musik. Sin musiksmak. Ja. Den är ganska begränsad. Vad fan var det du tänkte på förra året att åka till Belgien och kolla? Vad var det? Det var Arctic Monkeys. Eller det var bara dem eller var det festival? Det var festival. Ah, okay. För så det var lite blandat. Fan vilken tur att de, för då var det inte utannonserat att de skulle komma hit va? Nej. Då är det jävla smutt. Det här var ju typ i, ja den här var ju typ i augusti. Jag frågade pappa bara, men ska vi sticka eller? Men det var också så här, det var typ bara dem och det var typ så här, ja men flyg till Belgien så det blev lite för pricey för bara se dem liksom. Ja, nej, precis. Sen visste det var väl någon man kanske hade kunnat gått och titta på men Det var ingen så här wow grej så jag bara, nej men då chillade jag lite och sen så tänkte jag, ja men annars får vi väl åka för de spelar ju liksom i England rätt ofta. Ja, så tänker, exakt. Och sen, kan man ju åka dit och titta liksom, men nu så är jävla synd att deras album var en jävla flopp och det är bara massa lugna jävla skitballader liksom. Man vill ha då får jag misstänka ni också hoppas att kör andra låtar. Alla jag har ju kan sett några av deras setlist. Ja, okej, okay, de har släppt. Jag följer, nej men alltså de spelar ju lite redan nu. Okay. Så att jag följer ett konto på Twitter som alltid efter varje spelning lägger ut vilka låtar de har spelat. Ah. Nu har jag dock inte kollat på ett tag för nu vill jag ha det lite så här. Ja, men exakt. Surprise, men jag vill bara se på ett ungefär som man kan förvänta har sig. Har det sett likadant ut eller? Ja, de har svidat ut lite låtar. Men majoriteten är det typ 15-20 låtar ungefär. Ja. Okej. Okay. Så att, nej det var lite flopp ändå. Men det ni måste göra nu, det jag ångrar det. Vi stod och skulle till merchen och kollade där. Mm. Och det var vissa tröjor var så här, när jag var på Amin då. Ja. Och det var vissa tröjor var så här, fy fan den är inte så snygg så här. Nej. Man vill ändå ha någonting. Jag vet inte, sen när jag kom hem så här, fan den var snygg. Så jag köpte inte. Nej. För jag tänkte så här, man orkar testa och så här, nu när de inte var helt 100 typ så här. Nej. Men det, alltså, det, man måste typ köpa alltså, det är så fett att ha. Ja. Men det framförallt dyrt, om man kan dyrt, köpa alltså. Typ så här. Jag vet, nu har inte jag någon vinylspelare, men typ något sånt tycker jag är coolt att ha också liksom. Ja. Men jag tänker mest kunna t-shirts dock. Ja, det är nice. Det är fett alltså. Ja. Oftast är de snygga. Ja. Jag tänker, hade inte han, konstigt att han inte hade något snygga. Nej, inte den här gången. Nej. Det, jag vet inte, det hette The Best Tour Ever. Den var lite så här. Jag har typ ingen bild på hur han ser ut riktigt, men jag har nog det ändå. Men, jag ska typ visa. Ja. Fan, alltså kul ändå. Och Follan har ju blivit sånt där ställe där det är ganska kul artister som kommer till också. Ja. Jag vet, Yung Lean har ju varit där rätt nyligen också spelat. Så att, nej, men jag tycker det är kul att det kanske inte, varenda konsert behöver inte vara i Globen. Liksom så här, visst det är kul för att de säljer mer biljetter, men så här,
Det blir, men det var mer... typ som en annan känsla nu. Ja. För det var verkligen ganska öppet. Men vi får hålla, och... vad kan det vara, 2000 pers där? Max? Ja, nu var det inte så många. Nej. Faktiskt. Men sen så här, baren på det sättet också. Mm. De kunde öppna ännu större än det skulle vara så också. Ja. Jag menar, jag tycker bara själva upplägget var, det var ganska öppet golv. Alltså där vid toaletter, och man kunde sitta där på typ så långa bänkar, och så var den bara, alltså det var litet, men det var fan nice alltså. Uh-huh. Och man var så nära scenen och ljudkillarna och sånt där. Mm. Så det var skitfett faktiskt. Ja, men det är lite coolt när det är sådana där. Här är en bild på honom, det är en ganska gammal bild då. Uh-huh. Martin, ja, men den där känner man igen. Martin liksom. Sök på, ja men och sen the best store ever typ. Och sen nu kommer, där, och här till och med sök på opener. Han hade the best or ever i USA, så hade han AJ Tracy som så här tillsammans. Oj, fatta vad fett det hade varit, ja. Där. Så det är typ så här, den här texten var det på tröjor, den här bilden var det på tröjor som du kikar. Okej. Okay. Och det var lite så här, lite skrikig nästan. Ja, jag var lite Ja. Så här, jag var lite typ nästan besviken. Ja. På hur, för fanns logga, eller ja, men jag har han med typ en cartoonig logga som är jävligt fet. Men vad hade han för förband nu då? Det var ju ja, det var ju, han gjorde ju Lotta och Sanna. Vad fan heter han? Ja, Lotta och Sanna gjorde han, svensk rappare. Och sen gjorde han nu svenska Björnstammen, den här vart. Ja, Lotta. Moela, något sånt där. Ja, grejen var, ja. Vi kom dit och så körde han. Ja. Och så jag tror jag skickade en snap. Jag tror jag hamnat fel, för det var ortenrapp då typ, ja. Just ja, jag kommer ihåg att du skickade. Och grejen var det att han fick köra i kanske 10-15 minuter. Ja. Och medans det, två låtar typ. Ja. Och då var den här svenska Björnstrammen jättetidig, spelade upp den. Mm. Och sen här Lotta och Sanna. Sen väntade vi 45 minuter tills Amine började. Då var det lite så här, var inte han förband? Ja. Hur mycket är det att fixa så, tänker jag. Alltså Martin, kommer du ihåg när vi var på, för jag och Martin var ju på Post Malone tillsammans. Vad hette det? Och då, alltså, då var det Lil Pump innan Post Malone. Ja. Alltså, men det var ju fler, var det inte typ fyra artister? Jag kommer inte ihåg. Det var de svenska innan, minns jag. Jag minns inte riktigt vilka det var. Lil Pump någon för till sig själv också. Ja, så han, Lil Pump körde typ en låt. Han körde typ Gucci Gang. Det var det. Sen var det bara någon annan snubbe som sprang runt. Jag minns det väldigt väl. För, ja. För att Lil Pump hade en egen förakt. Ja. Och han var ju mycket bättre än Lil Pump, alltså mycket bättre. Precis. Det är nu det var typ Lil Durk eller någonting. Johan, det hette Smash Festival tror jag. Smash, ja precis. Ja, de körde ju året efter tror jag, eller något sånt där med Juice WRLD. Smash. En trend i Malmö. Jag köpte ju ingen aning. Jag köpte ju en tröja därifrån nämligen. Bear Bongs i Bentley ström med Post Malone. Alltså? Fett. Nice. Men det som är lite tråkigt dock, Arctic Monkeys, då är det The Hive som ska vara förband överallt. Inte. Men inte i Sverige. Va? Här får du livstid. Det är jättekonstigt. Ja, det är Fagersta. Här får du livstid. Ja, det är jättetråkigt faktiskt. Ja, det var jättekul. Ja, det vill jag sett Hives. Men också. Det jag skulle säga var att när i konserten så var det han, Moela tror han heter. Ja. Och sen 45 minuter dröjde det att han skulle börja. Så har ju han en DJ, Amine. Ja. Och den DJen, alltså tänker amerikansk DJ från någon high school film. Han hade afro och han var vit. Ja. Liksom, och han... typ någon basket, alltså såhär, något sånt. Aj. Och så stod han där med sina, för han skulle hypa upp inför, också med typ såhär 5 minuter. Han hade kört sina remixer, han stod liksom och bara, alltså det var så, jag tänkte bara såhär, det där är så mörk, bara med han, såhär afrot också. Det är som den där, vad heter den där collegefilmen som var skit... American Pie eller vadå? Nej. Nu, The Pursuit of Happiness, vad heter den där som, när hemmafesten. Project X. Project X, det är ju sån. Average Ja, men det är också, liksom. Det är också American Pie också. Ja, det är ju sådana hemmafester, det står ju han där med typ såhär svettband och såhär. Det var verkligen såhär bara, fy fan vad amerikanerna är alltså. Ja, det är sjukt faktiskt. Mm. Nej, men så det ska bli kul med lite konserter igen faktiskt. Man behöver gå på lite mer konserter. Ja, jag är fan sugen också på att dra till typ... Ni som kollar på podden, om ni vet någon rolig artist som ska komma så skriv en kommentar. Ja, och de håller på att presentera mycket nu. Jag ville gå på, vad heter det då? Det är alltså jättepoppis nu, stora Lollapalooza. Ja. Typ se Lillans ex hade varit fett att se. Mm. Och sen kanske hon, vad heter hon då? It's about them time, in a minute. Ja, det är Lizzo. Men jag tyckte att vad det kostar så var det inte tillräckligt många bra artister. Lollapalooza. Travis Scott går ju komma, men jag skiter fullständigt. Travis Scott är cancelled. Alltså.
Ändå kommer han. Inte ihåg när Askosän dog massa folk. Nu skiter alla fullständigt. Är det så? Ja. Men han är ju bokad igen. Ja, du tänkte så. Men förra året var det bra, då gick jag inte. Då var jag sugen också. Mm. Men nu... Kommer du ihåg att vi pratade om att åka till Leeds för att se? Var det Storms eller lite sånt där? Ja. Var det Leeds och Reading? Säger mycket. Ja, det var någon av dem. Ja. Tror jag. De är ju typ efter säkert. Varandra. Ja, typ helgen efter. Ja. Brukar alltid vara, och det är tidigt på sommaren, juni. Ja. Tror jag. Det är ju sjukt hypat alltså. Mm. Shit, alltså det säljer ju slut på typ 10 minuter. Gud ja. Vill man vara på festival med britter dock? Nej, alltså jag tror inte, jag vill inte vara på festival i tält och lera och sånt där. Jag är för gammal för det, tror jag. Jag vill inte. Jag tror också det. Jag söker mig inte till det. Det är snuskigt alltså. Ja, men jag betalar hellre extra och bor i en stuga eller vad fan vet jag. Ja. Nej, jag vill, det här festandet nonstop som man tänker på Roskilde liksom. Ja. Och vad heter den svenska? Peace and love. Ja, det är inte det jag tänker på. Folk, du har säkert varit där. Nej, det har nog inte varit. Nej, Bråvalla. Ja. Det är också typiskt. Ja. Nej. Nej. Ja, jag vet, Maria var ju på Bråvalla i början där också. Det var ju så här, nej, det är ingenting för mig. Alltså. Nej. Bo i ett tält och vara berusad. Nej, det tackar jag nej till. Shit, man känner sig gammal när man säger sånt där. Men alltså, nej för fan. Ja, jag känner det också. Bort med det liksom. Men jag hörde att Martin... Jag tänker att vi känner oss lite klara med det här snacket. Vestival. Och då ska vi in på lite fotboll, tänkte jag. Jag har inte pratat om fotboll alls idag. Nej. Men vi börjar med en quiz. Och idag, för eftersom Anton har gnällt så jävla mycket på quizarna senaste tiden, så är det faktiskt dags för en Premier League-quiz. Oj, bara Premier League-frågor. Shit. Och ni vet självklart vad en av frågorna kommer innehålla då. Jajamän, Tottenham. Yes. Men vi drar igång med quizen. Anton får inte kolla någonting. Vi sätter igång på en gång. Jag vet inte vad det var jag skulle kolla. Men nej, det är lugnt. Fråga ett. Ja. Utan whiteboard. Ni båda är med. Ja. Ja. Då börjar vi med första frågan. Vilken målvakt har hållit flest nollor i Premier League? Ah, Peter Cech. Oh. Shit, Arsenal-legend. Jag tänkte på Joe Hart först. Men jag tänkte på Brad Friedel. Ja, det är faktiskt en ganska bra gissning alltså. Sen har väl han spelat lite för dåliga lag för Tottenham. Ja, främst. Aston Villa också. Kanske han gjorde det. För mig det. Nej, det var en annan amerikan, var det inte det? Skalliga jäveln. Vad heter han? Brad... Båda var skalliga. Guzen. Brad Guzen. Ja. Ah, skitsamma. Jag minns inte riktigt. Friedel, jag kopplar band till Tottenham. 1-0 till Anton. Tack. Jajamän. Vi går över till fråga två. Vilken spelare har spelat flest Premier League-matcher? John Terry. Det är någon så här riktigt gammal räv alltså. Frank Lampard. Nu får Johan chans av någonting. Alan Shearer. Nej. Då kommer första ledtråden. Han har spelat för till exempel Everton och City. Rooney? Nej! Vad var det? City? Oh shit. Everton. Vad sa du? Everton och City? Jajamän. Men vem fan, jag kopplar inte alls. Jag håller på att säga Fabian Delph, men det är ju inte. Det är det sjukaste jag gissat på hela mitt liv. Everton och City, vem fan kan det här? Han har även spelat i Aston Villa. Nej. Och Bromwich. What the fuck? Det är most capped jävligt play. Otippad, eller? Ja, väldigt medelmåttig spelare, mittfältare. Defensiv mittfältare. Åh, Barry! Barry. Har han spelat mest? Gareth Barry. När du sa det, har att han var medelmåttig. Han har spelat 653 matcher i Premier League. Shit. Varför? Det här, alltså, det här har jag hört så många gånger. Jag kunde inte tänka. När du sa Everton och City, jag bara... Vem fan har spelat Everton och City? Gareth. Skjuter sig Fabian Delph. För det är min Anton har fått en quiz när han vill ha. Han går upp i ledning med 2-0. Ja, Bra. Nu ska vi över till lite roligare frågor, tänker jag. Mm. Så vi går över här till första bildfrågan. Okej. Okay. Då lyder frågan. Vem är spelaren? Ah, Paul Gascoigne. Det har jag ingen aning. Gaza. Det här är då dagens Tottenham-fråga. Det är den enda Tottenham-frågan som är med. Okay. Den där tröjan, hur? Den är snygg alltså. Hur känner du? 1991 när de vann FA-cupen. Hur känner man igen honom? Från vart? Ja, men Gaza är ju kung. Han är alltså, jävla galen ju. Gaza är ju kung. Det är bara att lyssna på When Men är, jag tänkte säga, är det från When We Were Kings? Ni vet det. Nej, men Gaza. Det är där jag har hört namnet. Annars har jag inte hört namnet. Nej, men han är ju en jävla profil alltså. Det var han som söp ihjäl sig. Nej, han har inte dött fortfarande. Jaha, han såg ut att vara riktigt nedgången från. Han höll nog på. Det var väldigt nära där alltså. Okej. Nej, Gascoigne. Men Johan, vad fan händer? Du ligger under med 3-0. Nah, den här frågan okay. kommer Anton också ta. För fjärde frågan är, vad har Newcastle för smeknamn? Ah, Magpies. Alltså, det är ingen rolig quiz här. Du kan revanschera.
Ja, det, jag har ingen aning med Newcastle. Vi kör igång 50 frågan på en gång. Johan verkar vara helt efter här. Up the toffees. Vad sa du, Martin? Vi kör igång med 50 frågan på en gång. Johan ligger långt jävla efter här. Vem var det som assisterade Agüero mot QPR 2005? Oh, Balotelli. Bra, Johan. Balotelli, Agüero! Då är vi redan klara med 5 frågor. Jävligt ja. Snabba idag. Så vi kör whiteboard-frågor. Vart är whiteboardsen? Bind. Vad? Bakom huvudet på Johan. Är de? Ja, jag tänkte nej. Säga, för jag såg jag inte dem tidigare. Där förut. Nej, de har inte legat där på hela dagen. Nej, men tidigare veckan. Ja, okej. Okay. Vad sa du? 3-1 eller? 4-1. 4-1? Jajamän, eller? Ja. Jajamän, det är 4-1. Vi kör igång med första whiteboard-frågan. Ja. Jamie Ward slog rekordet med flest matcher i rad med gjorda mål. Men vem var det som höll rekordet innan honom? Oh, shit. Jag tror då att Ward gjorde 12 matcher i rad och rekordet innan var 11. Eller 11 och 10. Det här är bara en riktig jävla chansning. Alltså. Det här var det första namnet som kom till mig. Det stod mellan två namn faktiskt. Det här är lite... Jag sticker ut lite grann med den här, tror jag. Okej. Okay. Yes. Ska jag... Ja, Johan kan visa sitt först. Jag skrev Van Persie. Jag skrev Jermaine Defoe. Uff. Rätt svar är Ruud van Nistelrooy. Du säger Rooney, för jag tänkte Rooney eller Van Persie. Van Nistelrooy gjorde 2 gånger till och med. Vad sa du? Just Van Nistelrooy gjorde 2 gånger. Alltså det är hans rekord. Ah, jag tror det var 10 matcher i rad. Nej, får jag halvpoäng för fan eller? Nej, det får du inte. Jag ligger under med 4-1 och det är 4 frågor kvar. Han får 6 poäng i sista frågan. Okay. En sak som, alltså tänker man, alltså jag glömmer bort Defoe väldigt ofta i sammanhang när det kommer till PL. Alltså det kan vara för att det inte vann någonting. Nej. Ja, gjorde vi inte det? Nej. Tottenham-grejen. Tottenham har inte vunnit något sedan 91. Nej, men precis. De har inte vunnit någonting sedan han som var på bilden spelade. Ja, det kan ju vara så med sådana spelare. För han har ändå gjort många, han måste gjort närmare 200 mål i PL. Alltså. Ja, men jag tänkte Harry Kane då, det kommer säkert bli samma sak. Ja, vi pratade om det faktiskt häromdagen, men det kan vi ta. Ska du ta bort bilden på den jävla? Nej, för nästa är en bildfråga. Okej. Ja, då är frågan, vilket är laget? Oj. Oh. Ja, den kan jag. Jag tror också det, helvete. Det är väl Norwich? Ja. Ja, jag har skrivit upp min snabbt. Ja. Jag skrev Man United. Jag med. Up the veteran Glazers. Det är Man United 92-93 tror jag. Jag såg den här tröjan på Classic Football Shirts när jag kollade runt lite. Hade inte de typ en liknande tröja som såg ut så här för ett tag? Nej, kanske inte hade. Ingen aning. Ge mig frågor om badges. Det är redan nu på näst sista frågan. Okej, då lyder frågan. Vad var annorlunda med Darren Bents mål mot Liverpool 2009? Just det. Jag vet inte, men jag chansar också. Det här är första som är på skallen. Nu har jag skrivit här. Anton har skrivit en novell, så Johan visar sitt först. Jag skrev att han sköt på en badboll. Jag skrev ballong. Badboll är ju rätt. Så jag ger ett poäng till Johan och inget till Anton. Eftersom det är så liknande svar så vi får. Vad skrev du? För det tog en jävla tid. Jag sköt på en ballong. Ah, okay. Jag tänkte skriva det först, sen skrev jag bara badboll. Ja. Jag kom på Man kan få alltså få 6 poäng. Scheisse. Och då lyder frågan: vilka är de lagen som aldrig har blivit gått ner från Premier League, alltså been relegated från Premier League? Oj. Det är alltså 6 lag jag söker. Shit. Ja, alltså det är bara att chansa här. Ja. Bam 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 bam. Man tar väl bara de klassiska lagen och så det blir ju typ så. Ja, jag skrev upp 3 stycken ganska snabbt. Man behöver ju sticka ut lite grann här då. Vad har vi där? Vi har massor. Nu får ni komma med svar. Ni får bara skriva 6 stycken. Okej, jag skriver den här är säkert fel, men det blir bra. Och sen tar vi den sista. Jag har bara 4 igen så länge. Men fan vad jag skrev istället för den, tänkte jag. just det. Ja, det är förmodligen fel på majoriteten, men jag har 6 lag. Ja. Ja. Faktiskt. Ja, jag får väl skriva. Jag skriver ett sista. Vi börjar med Anton, kan räkna upp sina. Jag skrev United, Liverpool, Arsenal, Everton, Spurs och Chelsea. Chelsea åkte ner. Ja, de United, Arsenal, Liverpool, Newcastle, Aston Villa, Spurs. Då är det alltså rätt svar. United, Arsenal, ja. Chelsea, nej! Liverpool, Everton
och Tottenham. Jag tog alla sex. Ah, jarro. Har inte Chelsea åkt ner? Det är en utklassning mot Johan. Chelsea åkt ner. Det är på Google. First på Division så står det inte då. Att Chelsea. Då, det var innan Premier League. Det kanske var innan det var Premier League. Jaha. 89 eller var det senare? Förlåt? Ja, det kan vara. Ja, det kan det nog vara. Någonstans okay. Där vet jag. Det där är bra jobbat alltså. Tack så mycket. Jag tänkte Aston Villa. De åkte ut nyss. Eller kanske de gjorde. Ja, ja. De kom upp för typ 3 år sedan. Ja, så var det. Newcastle tänkte jag. De kom också upp för typ 3 år. Everton var det så här, fan, de är på väg ner. De är på väg ner för första gången. Det är sjukt. Ja, det där är riktigt imponerande alltså. Tack så mycket. Men det är ju tyvärr bara en poäng att tala. Även om det vann med mycket. Ja. Faktiskt. Ja, idag var det fan utklassning. Jag har klassat ut det också, så nu lugnar jag mig. Vad står det i det totala? 8-7. Du har tagit 2 raka. Jajamensan. Men vet du vad det betyder? Nej. Jag kan också ta 2 raka. Ja, det är sant. Ja, det är spännande. Nej, nästa vecka jävligt blir det F1-quiz. Och det mest imponerande var att du var snabbare på alla de här. Ja. Det mest imponerande var de här sista 6 var det. Men att du var snabbare. Vad fan var det? När Mappe stod och spelade musik i måndags. Ja, jag var då helt... Då var det samma grej. Du kunde låta. Jag var helt paralyserad. Jag var snabbare liksom. Jag är inte så bra på dem. Det har jag märkt nu många gånger. Jag behöver liksom ta i kapp här på whiteboard-frågorna. Ja. Och idag så, det var lugnt. Vad blev totala ställningen? Jag fick 4 rätt. Jag vet inte riktigt. Jag har inte riktigt räknat det. Anton fick ju då 11 totalt. Och vad sa du? Du fick 4 poäng sista. Ja. Du fick 7 poäng. 6 eller 7. Ja. 11-7. Very nice. Ja. Det blev vi. Nice. Det blev. Måste säga, det var en jävligt dålig Tottenham-fråga alltså. Ja, jag tänkte ni kommer bli så jävla sura när jag alltid tar med Tottenham, så det får bli lite Gaza. Ja, nej men alltså vilken spelare Gascoigne var alltså. Ja, jag har inte sett tänkte först med det är en full fråga till den, vilket år Tottenham vann FA-cupen. 91. Ja. Och nu vet du ju det. Men det vet ju ni tack vare men vad tänkte jag säga? Jag kommer inte på vad jag skulle säga. Men jag tänkte att vi är ju inne på fotboll. Ska vi dra det vi tänkte prata om? Nej, jag tänkte först om fotbollen. Hur var derbyt? Du var ju på Svenska Cupen. Ja, alltså det var jag satt ju i en taxi framförallt som tog all jävla evighet höll jag på att säga. Men som tur var så flyttades ju matchen fram lite grann. Ja, just det. Var det för att det var stängt och var stängt tak och så vart det du lite. Du gissade ju på det. Ja, jag misstänkte det. Så att det blev derbyt drog igång 19:35 drog det igång, så det var 35 minuter för sent. Men det som jag störde mig mest på att jag bokade en Bolt för 200 kronor och så fick jag betala 250 kronor. Varför då? För att vi satt fast i kö. Och då var det ditt fel? Ja, tydligen. Framförallt när han körde fel typ 3 gånger och blev sur på det, så blev sur ännu mer liksom. Det också lät det ganska billigt eller? Ja, det var billigt. Långt åkte för sig. Ja, Fridhemsplan, Tele2. 20 minuter kanske. Ja, 20-25. Okay. Ja, det är billigt. Ja, det var faktiskt billigt ändå. Men jag blev sur så här, betalade för 200 kronor. Men för vi hade inspelning hela måndagen, tog fan svinen lång tid. Ja, det gjorde det. Men det blir bra med 154 då. Det blir en kul video, vi spoilar ingenting. Nej, inte än i alla fall. Nej. Men då var tanken att du skulle dra till ditt gäng innan, som du brukar hänga med. Ja, men det hände ju inte, nej, tyvärr. Och jag tänkte säga det också, om vi... Du kan väl säga bara hur matchen var och sånt där. Alltså, var det bra tryck? Fullsatt? Det var 28 000 tror jag det var. Så det var nästan fullsatt. Den tar väl 30 någonting på derbyn tror jag. Okay. Eller 29-30. Det är ju ganska mycket avspärrat då. Nej men alltså det var ganska trött första halvlek. Jag tyckte det var en ganska jämn match. Ja. Eller trött halvlek var det inte. Men det var... De pratade om det på en podd jag hörde. Alltså det var hög kvalitet på fotbollen ändå. Jaha. Tyckte jag. Mm. Men det var en jämn match. Det var inte så supermycket. AIK hade mycket målchanser i början faktiskt. Okay. Borde väl kanske gjort 1 eller 2 mål liksom. Sen tog Hammarby ledningen och sen så kvitterade AIK i slutet på första halvlek. Med Gudetti. Ja, jag tror det blev självmål till slut. Är det så? Okay. Jag är rätt säker på att det blev. Från vad jag såg det ut som ett självmål. Mm. Men jämn match. Det var ett välspelat derby tycker jag. Det var mycket närkamper framförallt som man kanske inte ser så ofta hela tiden nu. Var folk kanske eller lagen taggade för att det, verkligen taggade. Ja, riktigt hungriga till tusen, och derby alltså. Liksom. Så det var jävligt kul att se att det smällde på ganska ordentligt liksom och så att ett välspelat derby och Hammarby lyckades ju vinna där till slut efter ett ganska omdiskuterat mål. Som studsar upp på handen. Så att det borde ju inte blivit mål egentligen. Nej, okej. Okay. Typ 2 minuter efter andra halvlek drog igång. Vet du hur vi kollade på matchen? Nej. För våran tanke var att vi skulle äta middag och ha möte. Ja. Med 24-gänget. Och sen bara, vi drar till O'Larrys för att Mappe ville se Zlatan vid 21. Ja. Och så kom vi dit till O'Larrys vid, vad heter det där? Haymarket. Ja.
Och så ser vi att det är så jävla mycket folk och bara just det, det är för fan derby. Ja. Och så lyckades vi få ett så här högt bord som har fyra stolar, inte satt vi dit en femte på övervåningen, och då var det fotboll på TV:n, men det var Leksand Rögle. Så vi hade hockeyljudet till fotbollen. Ja, precis. Nej, fy fan vad drygt. Så det var riktigt AIDS, det var så högt ljud typ så här. Ja. Så vi satt där för att ja, det bara blev så. Sen visade de inte Mila matchen. Nej. Jaha. De hade tydligen bara köpt Leksand Rögle och sen AIK Hammarby. Så bara, vadå köpt? Brukar de inte ha att kunna switcha över? Ja, det var ju lite konstigt. Jättemärkligt. Men jag skulle ställa det frågan. Det var ändå ett O'Larys. Man tänker att det brukar ju... Ja, det är ju O'Larys. Det minsta problemet. Ja. För de visade ju ingenting efter klockan 9. Nej. Då var det helt svart typ så här. Men du brukar ju gå på matcher. Alltså 90% av Hammarbys matcher typ. Ja. Hur brukar det se ut en hemmamatch? Det beror helt på alltså. Men säg när du är ledig. Ledig. Alltså nu för tiden, alltså vi hänger ju på några krogar ibland liksom. Typ vid derbyn, om det är någon speciell match eller så. Är det typ en, alltså typ en söndagsmatch, alltså det beror helt på. Ibland så åker man upp lite tidigare och kikar och tar någon öl eller så liksom. Men nu för tiden, man har ju ganska mycket saker för sig, så vi åker väldigt ofta nu för tiden bara till matchen liksom. Ja, det är så. Titta på matchen och så drar man liksom. Det var mer sånt förut kanske. När man var lite yngre så stannade man, då krökar man ju typ till hela tiden. Till en grej typ. Ja, precis. Nu är det ju ingen grej längre för nu går man ju så ofta, vill jag på att säga. Och sen borta matcher då? Ja. När du har tid och kan och vi säger att det är en lördagsmatch. Ja, det är händer typ väldigt sällan aldrig. Men säg att det är det då. Ja. Hur kan det ha sett ut då? Nej, men jag kör ju oftast bil för att jag tycker det går snabbare att köra bil. Och vilka åker du med? Ja, det är ju ett gäng på Västerås några stycken. Västerås-gäng liksom. Ja. Det stämmer. Så att, och några har ju flyttat nu, så vi blir ju lite färre och färre. Ja. För att folk flyttar, det blir mindre och mindre bil. Ja, precis. Ja, förut var det alltid minibuss. Nu brukar det ofta sträcka med en bil. Så att, det är ju tråkigt att folk faller av från sånt. Men det är ju naturligt om man flyttar sex timmar bort. Liksom, ja, och sen, vad vet jag, man blir äldre. Och folk har barn och grejer. Precis, och aktiviteter och sånt. Ja, men så här, så att man behöver ju få det att gå ihop. Liksom. Men framförallt nu är det liksom, det kanske inte öl utan det kanske är en termos med kaffe nu istället. Liksom. Det vi sa, det vi har blivit så vuxna nu. Jag tror det var förra veckan när vi skulle på match. Eller om det var 2 veckor sedan. Då var det så här, det var ingen öl, det var en smart shake med vatten och en Celsius. Och det var ingen, liksom, ingen som drack en gnutta alkohol överhuvudtaget. Liksom, så att nej, det har blivit lite annorlunda, men... Det har väl sina fördelar och nackdelar, antar jag. Visst är det så. Men det är klart det är kul att stöka runt lite och dra några enheter innan. Det kanske rent och sagt att det blir mer speciellt då. Att precis. Typ om det är derbyn och sånt, att då kan man festa till och lyxa till. Verkligen. Och verkligen ladda igång på det sättet. Men framförallt så här, borta matcher, om det kan ju bli stökigt sådana matcher, då är det liksom... Det kan bli lite kul att stöka till det lite ibland. Man är ju van med det andra, liksom. Så att, nej, men det är kul. Allsvenskan är ju bara några veckor bort nu, fan. Det är... Ja, jag såg fan med Superettan att Brage har ju VSK i premiären. Ja, jag såg det. Jävligt kul. Kul det faktiskt. Man kunna gå på. Ja. Eller åka på. Eller vad säger du, Martin? Den är väl samma dag som allsvenska premiären? Det är ju den 1 april, tror jag. Ja, jag är helt ledig. Då blir det Brage. Borlänge. Ja. Och så blir det pizza efter det. Ja, och sen kanske man kan göra mer också. Efter det. Vad tänker du då? Någonting med Dorlund. Chelsea spelar på kväll. 18:30. Då sätter vi spik på det. Ja, det tycker jag. Ja, men fan, och på tal fotbollen, Martin var jävligt het och smällde igång en EM-kvaltrupp som har blivit släppt. Janne har presenterat truppen, för Sverige spelar ju EM-kval nästa fredag, lördag. 26. Ja, stämmer. Ja, men mot Belgien. Ja, precis. Okej, jag har inte sett uttagningen, jag har sett listan. Jag pallade inte trycka på bilden för att jag tyckte det var... Ja, det är väl samma som vanligt liksom. Ja, det är ju men oj, vänta, Kurtulus från Hammarby. Ja, stämmer. Kul. Jajamän, han var ju med där mot Norge, va, och den i Nations League, januari turnén. Han var väl med i Nations League också mot Norge. Ja, okej. Han har spelat 3 matcher. Ja, precis. Ja, men så att det är såklart kul, men ska vi börja liksom med målvakterna, eller hur detaljerat nej, vill alltså du vara? Nej. Jag ser ju Victor Johansson är ju ny i alla fall. Det är ju första gången han är med i landslagstruppen. De spelar de i Rotherham United, det är andra divisionen. Han spelar League One. Ja, det är det. Eller? Nej. Rotterdam. Gick inte de i Championship? De kanske spelar i Championship, fan. Skitsamma. Kul med en ny... Gammal Hammarby-målvakt. Är det så? Eller Hammarby-fostrad. Okej. Okay. Sen har vi Joel Andersson. Han har väl hoppat in någon gång. Augustinsson i Mallorca nu. Det har jag missat. Jajamän. Han var ju för fan nyss i bänken på Villa. Ja, precis. Villa. Det bröts. Och sen så blev det Mallorca där i januari, eller? Ja, precis.
Okay. Så att, kul faktiskt att han är tillbaka. Vi får se. Det ska bli intressant ändå, för att det är ju en liten föryngring här av laget som är nödvändigt. Och det ser vi också på försvarslinjen här. Det är ju så jävla generationsskifte alltså. Ja. Så att Hjalmar Ekdal är uttagen igen, gjort det bra i Burnley. Hoppas att han får chans från start. Det tror jag inte. Tror du inte? Nej, jag tror att det blir Isak Hien och Viktor Nilsson Lindelöf. Ja, Isak Hien har faktiskt varit bra också då. Det tror jag. Sen har vi Gabriel Gudmundsson också från Lille som har gjort 2 matcher. Emil Holm också från Spezia som också gör det bra. Så att framförallt, det ser faktiskt ganska bra ut på försvarssidan. Det ser bra är att kanske ta i, men lovande ser det ut i alla fall. Det jag tänker nu kissar hunden. Aj. Anton, du är upp med det och fixar. Nu, vi är tillbaka snart efter ett icke-kryptonit-kiss. För det är Bruno som står för det. Vi är tillbaka efter kiss eller kisspaus. Kisspaus. Min reaktion på Sveriges lag nu, för det är nytt. Nya personer, folk och så vidare. Ja. Men det är ju väldigt viktigt med en kval såklart. Men Sveriges lag känns perfekt för en trebackslinje. Ekdal, Hien, Lindelöf och sen yttrar är Augustinsson. I och för sig så är ju Gudmundsson också vänster. Vi läkar ju på högerbacken i och för sig. Mm. Men Gudmundsson och Augustinsson känns som väldigt bra wingbacks. Jag hörde faktiskt en teori om det där med wingbacks. Viktor Claesson som wingback. Ja, varför inte? Jag tror det kan vara ganska fint, för att vi vet ju att Janne Andersson älskar Viktor Claesson. Men ja, Janne sant. Älskar också 4-4-2. Ja. Han kommer ju spela 4-4-2. Janne kommer börja med Libro snart. Janne och någon har ju inga bollar. Han vågar inte, för han vet om att det är en kval. Han har ju dock testat och det gick åt helvete. Ja, exakt. Men jag tycker att man kanske ska fortsätta testa och få det att klicka. Ja, för vi alla vet att 4-4-2 kommer inte ta Sverige till en EM-kvartsfinal eller semifinal. Det kommer inte hända. Nej. Det kommer inte hända. Nej, det kanske inte gör det. Så det tänker, han vågar ju inte mot Belgien. Han måste liksom tro på det med nya personer nu. Mm. Som kanske inte vardags också spelar trebackslinjer yttrar, fan vet jag. Jo, men det har ju alltid varit ganska befogad kritik att ingen av de här spelarna spelar 4-4-2 i sina klubbar. Nej. Hur många spelar med en anfallskollega liksom? Alltså, striker, det är inte så vanligt. Nej, exakt. Det händer ju inte. Jag kommer inte ens på ett lag som spelar med 2 anfallare just nu. Nej. Gör du det? Nej. Det skulle kunna vara typ, fan vet jag, Lazio eller något sånt där. Ja. Nej, jag har ingen aning faktiskt. Nej, så att det blir ju intressant att se här om Sverige lyckas bouncea tillbaka efter en ganska dålig period här nu. Ja, det var riktigt dåligt. Uruselt alltså. Ja. Men om vi ska köra lite snabbt då, att inte så jävla detaljerat. Nej. Hur vill du att Sverige starta eller är mot Belgien då? Ja, men försvaret där så tycker jag, tycker väl Olsen är given. Ja. Vi har... Han skulle upp till försvararna, man håller på att tappa bort sig vart fan man är. Mm. Jag tror att det blir Vigge och jag tror det blir Isak Hien. Mm. Kan man köra Isak Hien som högerback? Nej, jag tror inte det. Alltså. Nej. Jag tror Augustin som kommer starta. Som ytterback? Ja. Vänster? Ja. Vem är höger då? Jag skulle tro kanske... Är det typ Joel Andersson? Jag tror Emil Holm. Ja, jag tror faktiskt han ligger bäst till här. Alltså. Ja. Kurtulus, är inte han högerback? Ja, högerback eller mittback kan han spela. Ja. Så, att, så tror jag. Sen kommer han ställa upp. Alltså jag hoppar till vänster, Albin Ekdal och ja, det beror på vad han väljer. Han gillar ju Kristoffer Olsson alltså. Ja, han gör ju det faktiskt. Jag tror kanske Karlström ligger ganska bra i linje där också faktiskt. Ja, jag vill att man spelar med Karlström. Ja. De gånger han har fått chansen tycker jag att det har varit bra alltså. Ja. Framförallt han inte har så mycket erfarenhet i landslaget. Nej. Jag tror Svanberg ligger ju bra till också. Jag gillar Svanberg. Alltså, synd att han inte får att funka i landslaget. Ja, jag tror inte han blir någon start där. Alltså. Nej. Jag skulle säga mitt inne i mitt fält är nog Kristoffer Olsson och Karlström. Alltså, ja. Tror jag. Och så Dejan och... Och sen Forsberg vänster. Ja. Precis. Eventuellt om man ska köra Kulusevski som striker tillsammans med Isak. Mm. Fast samtidigt, Gyökeres... Alltså jag hade gärna sett Gyökeres. Ja, alltså hans säsong. Ja. Tvåa i championship. Men alltså Janne vågar ju inte. Nej. Jag tror inte han kommer våga mot Belgien. Nej. Jag tror att han kommer välja. Men Isak är ju given. Nu är han pigg och fräsch. Ja. Alltså jag hade kunnat tänkt mig så här. Jesper Karlsson. Jättebra. Ja. Kör han på höger. Vad fan vet jag. Mm. Ingen inlägg. Fan vet jag. Han vill ju vara på vänster. Alltså. Viktor Claesson bara så jävla trött spelare, eller? Jo, jag tycker det. Han har dock varit ganska bra i landslaget. Alltså, han har gjort viktiga mål. Om man vill försvara med anfallare, liksom. Ja, så är det. Men jag tror inte han kommer starta nu. Nej, inte när han spelar i Köpenhamn och sånt där. Jag vet inte.
Men alltså, det är ju inte FIFA, det här är ju inte. Nej. Men hur svår, alltså hur dålig blir Jesper Karlsson på högerkanten, tänker jag? Jag vet inte. Jag vet inte, alltså. Jag ser för lite Jesper Karlsson för att kunna kolla svara. Men har han en jävla form? Ja, det kan man ju inte säga. Han kommer, jag tror han kommer spela, han spelar ju minst 75 minuter mot Azerbaijan. Ja. Minst, om inte han startar till och med. Nej, för han är ju en sån spelare som utmanar. Han är snabb, han är teknisk, han kan slå inlägg. Ja, han har förtjänat sig en plats. Så det är så här, vad skulle han ge för skada, tänker jag, för laget? Är det defensiven? Det kan ju vara det. Ja, det kan det är ett jävla offensivt lag i sådana fall. Men det är också så här, man glömmer typ, alltså jag har typ glömt bort Elanga lite grann i det här läget också. Men det är bara för att, vad heter han, Garnacho är ju ny Elanga United. Ja. Det är det. Känns som att Elanga skulle behöva flytta på sig. Elanga skulle inte ha valt Sverige. Oj. Nej, jag vet inte. Varför skulle han inte gjort det? Han får ju inte chansen i Sverige. Men han har ju fått chansen i ett annat land. Nej, eller? Men det är en högre, högsta höjd. Ja. Nej, jag tror framförallt så behöver Elanga flytta ifrån Manchester United eller gå ut på lån, för att det går inte att sitta på bänken i den där åldern, det vet vi. Den andra svensken bör nog också göra det, tycker jag. Vem tänker du på då? Lindelöf. Ja, absolut. Ja, absolut. Nej, men mitt anfall skulle nog vara Gökeres och Isak. Mm. Men jag tror att det blir Isak och Kulusevski striker. Ja. Tror jag. Höger ja. Mittfältare, oklart. Adejan, 27 matcher, 2 mål. Ja. Deppig statistik. Ja. Faktiskt. Svanberg är bättre. Ja. Ja, alltså Svanberg har ju ändå inte riktigt fått att klicka i landslaget heller. Det känns Nej. Som att det inte liksom lossnar helt och hållet. Quaison har man ju faktiskt glömt bort, men det är väl med all rätt när man spelar Al-Ettifaq. Ja. Hur man nu säger det. Men ni får väl skriva vad ni tycker om era... Men ingen Zlatan alltså? Nej, alltså Zlatan. Får man hoppa in? Ja, det tror jag. Det kommer. Jag tror jag pratade med Mappe, du kanske var med. Det är nu Sverige... startar med Zlatan 90 min. Ja, det hade varit helt sjukt om de gjorde det. Milan, alltså Milan måste ju hata Sverige såna. Ja, Milan. 90 min mot Azerbaijan. Där har vi den. Ja, alltså det, ja. Det här, alltså, ska man gå in dock i en sån match? Alltså det är ju en ganska bra match att matchas in i ändå. Ja. Men alltså det är ju alldeles för tidigt. Tror du? Ja, och Zlatan på 90 eller start. Det tycker jag. Jag tycker att det är fel också. Zlatan start, tveksam till att det är för tidigt. 90 minuter, nej det tycker jag inte. Men ge honom en halvlek mot Azerbaijan. Ja, nej, men ge honom i sådana fall en halvlek 30 mot Belgien. Det tror jag inte. Jag är jävligt skeptisk. Du tänker att Azerbaijan alltså. Har låg tempo liksom. Ja, Schmack. Det är väl det sämsta laget i den här gruppen, eller? Fan, nu hoppat. Ja, det är, eller? Vet inte, men det finns säkert någon. Estland är ju med. Ja, men... jag tror de han, har väl spelat, han har väl spelat. Han kom in i 50 minuten nu, tror jag, 50-50 i Milan. Okej. Okay. Och sådär, tror jag. Ja. Men ni får skriva vad ni tycker och vilka som ska spela med och så vidare. Och sen till nästa avsnitt skulle vi faktiskt kunna mer detaljerat prata om landslaget, för då har det säkert varit lite mer snack om det. Det som är utropstecken är ju såklart att Kajust inte med här. Nu rullar han igång outrot här. Ja, vi är på 1 timme och 5 minuter. Men det spelar ingen roll. Nu vill han stänga av här, han vill åka hem. Ja, vi sa inte det, Kajust är ju inte med. Det är ju ett jävla skämt alltså. Och han för också topp, eller formen är bra. Verkligen, det känns lite komiskt faktiskt. Men jag vet inte faktiskt hur han skulle gå in på det mittfältet. För det är just det, i 4-4-2 passar han där. För han är ju ganska en kreativ inne mitt. Hur gnager du på? Lite jag tar ju honom istället för Albin Ekdal. Och så spelar jag med Karlström och Kajust. Men har de samma roll då, Ekdal och Kajust? Nej, Ekdal är väl bollvinnare. Ja, men jag tänker då kan Karlström vara det istället. Ja. Mm. Men nej, men jag tycker det är konstigt att han inte är uttagen. Jag tycker han tar ju ut. Varför tar man ut Robin Quaison till exempel? Ja. Vad är det? Det är 4 anfallare då typ. Ja, Sverige har många anfallare alltså. Zlatan, Isak, Gökeres, Quaison. Mm. 4 anfallare. Sen har man Kulusevski som kan spela striker också. Mm. Så det är, ja, det är sant. Det är lite konstigt faktiskt. Men vi ligger på 1 timme-strecket nu. Men jag vill ändå att vi ska fortsätta. För att jag vill ju köra en grej här med dig. Ja, gör det. Och jag tänkte Martin också. Martin, skulle inte vi kunna byta plats? Nej, jag avstår nog den. Tack. Varför då? Du flinar upp jättemycket som en solskär. Sätt dig här nu. Hoppa in här. Hoppa in i bilden. Nu byter de alltså plats här för första gången i världshistorien. Johan... ska alltså sitta i kontrollpanelen här. Medan Martin alltså ska ta säte här i den varma stolen. Hur känns det, Martin? Martin, beskriv vad som... Det känns bra, det är jävla varmt säte här. Ja, det, tänk om du hade suttit på hans knä. Hur låter jag nu hos Martin då? Vi hoppas att jag låter bra. Ja.
Nej, jag har många första gånger i soffan. Det känns bra. Tack för att jag tackar som frågar. Hur många avsnitt tog det? 14 stycken. Jag vet inte hur många är uppe i nu. Det var ganska soft att sitta här. Vill att Mats ska vara här med? Nu hunden äter upp. Jag vill ha min plats. Alltså någon gång kommer det bli så att det blir tvärtom. Jajamän. Att ingen sitter i kontrollrummet. Jag tycker, alltså ni är mycket gnäll på mig, men det tar en jävla tid att få fram det här vi ska göra nu. Jag sitter där. Okej, okay, jag har lite så här, would you rather frågor. Okej. Okay. Lite snabbt här, och jag ska tänka lite. Vill du hellre penis som finger eller fingrar som penis? Ja, vi börjar med en klassisk. Ja. Hade du hellre haft en bebis spy på dig eller du spy på en bebis? Jag hade hellre spytt på en bebis. 100%. Fuck den där bebisen. Förklara. Varför? Spy är äckligt. Alltså om man tänker realistiskt så hade jag nog låtit en bebis spy på mig. Ja, men det är äckligt alltså, med kräk. Alltså jag är så van med hunden. Om vi säger så här. Alla saker. Säg att det är din brorsas barn. Säg att det är Ogges barn, Anton. Okej. Okay. Jag hade fortfarande spytt på hans barn. Nej. Framför Ogge. Nej, jag skojar. Nej, när man sätter det, alltså man får ju sätta det liksom okej, ja, då hade jag nog spytt på låter de spy på mig. Fan, det är ens hund spy fan hela tiden på en. Ja, hur går det nu bakom spakarna? Anton håller på att reagera här. Vi kör nästa då, Martin. Yes, hade du hellre ätit hundmat eller kattmat? Hundmat. Varför? Det är för kattmat är blöt, det är, nej, det är inte nice alls. Hundmat har jag faktiskt råkat äta en gång. Men nu får vi säga så här, det finns ju olika typer av kattmat. Det finns ju torrfoder, ja, alltså, torrfoder. Vi gör så här då. Torrfoder, hundmat eller kattmat. Eller blötfoder, hundmat eller alltså du fattar ju för fan. Ja, jag förstår. Hundmat, det är säkert same shit men hundmat. Alltså jag har hört att det är morot i kattmat. Det är lax och ris i Brunos hundmat. Ja, alltså när hon käkar sin deluxe-mat, det ser ju ut som average hemlagat för alla. Mm. Ja, alltså så här, jag hade nog kört hundmat också alltså. Mm. Ja, jag har sett några. Jag tror dock att hundmat och kattmat, torrfoder är typ samma känns det. Ja, det tror jag också. Nej, jag kör hundmat också då. Ja, faktiskt. Kul. Okej. Okay. En annan dag. Hade det alltid Would you rather? Alltså han är att dålig, alltid, nej, dålig att smaka. Att det alltid blir rött ljus eller att internet blir sekt när solen går ner? Rött ljus. Är du säker? Vadå rött ljus? Alltså det blir rött ljus när du kör bilen. Varje jävla alltså, det är, rödljus. Varje rödljus är eller sekt internet när solen går ner. Jag använder bara internet när solen går ner känns det som. Och du bor inte i Sverige. Va? Solen går ner i Sverige hela tiden. Jag säger rött ljus. Jag är fortfarande rött ljus. Jag kan väl bara sitta och vänta. Det känns som jag ändå har rött ljus hela tiden på varenda jävla rödljus ändå. Så att vi kan väl lika gärna fortsätta. Den här då till Martin då. Mm. Hade du hellre velat prata som Yoda eller andas som Darth Vader för resten av ditt liv? Det var lite klurig ändå. Du måste nog ändå säga andas. Hur pratar Yoda, Martin? Det måste jag. Nej, Johan kan. Vänta, Anton, hur tror du att Yoda pratar? Jag har ingen aning. Så stor kan jag. Jag hade andats som Darth Vader. Jag har ju en kund på jobbet som låter typ så där. Jag tror det är Yoda. Så du, om Martin vill andas, så då hade du setat typ, säg att du sitter på bussen eller på tåg. Eller så när du, hade du pratat så här, jag hade gjort. Hur hade du låtit då när du beställt en pizza i telefonen? En kebabpizza jag vill ha. Det är ändå likt faktiskt. Men eftersom jag gjorde den, då kan inte du bara pizza jag vill ha. Han pratar ju baklänges. Ja, just han pratar inte som vanligt, men då kan ju du köra Chewbacca. Jag kan vara när jag gäspar och sånt. Den är druckit också, det är jävla på Chewbacca. Ja, vi får dricka någon podd så att Johan kan få prata som Chewbacca. Jag hade nog tagit Yoda, alltså. Kungen då. Nej, alltså varje gång du pratar, alltså, tänk dig, alltid prata. Ja, liksom, nej, okej, okay. Men då är det. Du blir Yoda kungen. Tänk dig, så, om frågan är så här, hade du pratat som Yoda eller andat som Johan när han är trött? Ja. Det är den frågan här. Nej, då blir det ju Darth Vader här också. Okej. Okay. Vill du hellre att ha en dotter med Hulks superkrafter eller en son med Beyoncés talang? En son med Beyoncés talang. Alltså fatta Hulk som dotter. Alltså. Ja, jag kör Hulken. Alltså. Jag tänker på pengarna. Tänk dig, Strongman. Talangen gifter sig med Jay-Z. Liksom. Ja, nej, jag kör Strongman. Eller Hulken. Nu är det en jävligt viktig här också.
Och båda två ska svara exakt varför. Hade det hellre varit i en ballettklass eller salsaklass? Varför? Jag hade valt ballett. För att... Det är bara tjejer salsa, där. Alltså, tänk dig salsa, vicka på höfterna, du måste ha takt, du måste ha lite känsla. Ballett, det är liksom rysk... Du ska stå på tå liksom. Ja. Du ser att det liksom speglar din personlighet. Ja, det skulle nog säga det. Jag kör salsan alltså. Jag känner mig lite mer snärtig av mig liksom. Lite mer. Jag har lite sköna höfter ibland. Jag har ju noll takt och känsla i mina höfter. Okej. Okay. Ja, då är det bra. Så jag känner nog mer på det strikta istället. Jag känner nog mina höfter alltså. Höfterna ljuger ju inte alltså. Nej, det gör inte. Det är bara att fråga dem på dansgolvet alltså. De vet. När det svänger till här, då jävla går höfterna fort. Okej, vi kör en till nu. Så till nästa gång ska jag faktiskt fixa lite bättre. För nu tar jag lite på Google. Men, hade du hellre varit världens smartaste person eller den roligaste? Smartaste. Get the bag, bro. Men så roligast då? Nej, men alltså, det enda man får höra då är så här, så är det nog kul. Håll käften. Men och säg att du kan naila saker då varje gång då. Jag är hellre smart. Men då. Är du smart så är du oftast autistisk. Men nu vänder du ju på väldigt frågan. Är du smart? Alltså, det hänger inte ihop riktigt. Ja, nej, det finns en aning, lite korrelation i det här. En riktig klassiker då. Eller två klassiker. Först är, vill du hellre veta hur du dör eller när du dör? Jag hade velat veta när jag dör, tror jag. Mm. Då kan man ändå planera sitt liv därefter. Ja. Den där är svår alltså. Så hur jag dör. Alltså, det kan ju vara en jävla... Alltså, det kan ju vara så här, du dör av ålder, jaha, det var ju värt att veta. Shit, vad kul, alltså, det hade jag ju redan kunnat leva med. Men då är ju frågan, vill man veta när man dör överhuvudtaget? Jag tror inte det. Eller jag kör nog hur, jag hade nog sagt hur jag dör, tror jag. Då kan man ju bara leva som vanligt liksom, egentligen. Ja, jag tror hur jag dör faktiskt, som du säger. Men tänk så här, du dör i en flygkrasch, vågar du någonsin flyga då? Nej. Det är ju det. Nej. Men det är å andra sidan, någon gång måste man göra för man ska ju dö så. Ja. Ja, speciellt den där frågan är jobbig eftersom jag kollar på den där jävla dokumentären om det där jävla flight M370. Den Malaysia eller vad det. Så nu kommer jag aldrig kunna flyga igen. Tjena, tjena. Fan, då ska jag kolla på den. Sista då. Hade du helst förlorat alla pengar du tjänat på hela det här året eller förlorat dina minnen från året? För mig är det självklart. Jag har ju noll inkomst i år. Hur mycket pengar har man tjänat i år? Noll. Vad har man för minnen i år? Ja. Nej, det är vi pengarna då. Ja, för grejen så det är London och allting. Men det är ju 2022. Ja, men säg 2022 då. För fan, det har varit 3 månader för fan. Ja, 2022, men då är det minnena, garanterat. Ta bort minnena. Nej, ta bort pengarna. Ja, ja. Och välja minnena liksom. Fan, det är friade och alldeles. Ja, liksom. Där gick man all in. Ta bort pengarna och bo som en förlovad man på gatan. Exakt, exakt. Ja, men jag säger väl tack för mig. Pantbanken för det blir pantbanken. Kul att Martin ville ansluta där. Vad bra. Då kan vi inte avsluta. Oj jävlar, ni kan väl avsluta med att hitta rätt knapp bara. Oj, hur går det i kontrollpanelen där? Hiss är det. Är det quiz igen? Ska vi slå? Alltså, kan han få skit nu? Så mycket skit. Ja, ja. Absolut. Musiken och en applåd för John Candinoe. Bra jobbat i kontrollrummet. Då får jag ta och tacka för att ni har lyssnat. Ja. Kanske tittat. Tittat det är inte lyssnat. Så många kvar nu. Jag tror inte någon som har sett mina soffan idag. Ja, jag tror faktiskt inte heller det. Men, det här var alltså avsnitt nummer 15. Och du får liksom för första gången sitta här i heta stolen. Jag får inte vara någon riktig gäst än. Nej. Men jag får tacka för att ni har lyssnat. Och ha det bra, så ses vi nästa vecka. Det som är bra här är att Martin har godis, men godiset var slut. Och jag har ju då dock sagt att det blir en F1-quiz. Och Anton reagerade inte när jag sa det. Så... det är fastställt. Shit, jag ska hem och plugga på F1 hela nästa vecka. Nice baby. Tack för att ni lyssnat. Vi ses igen nästa vecka som Martin sa. Glöm inte att ge oss en review på Spotify också på podden. Annars kör ni bort det. Trevlig helg. Hej då.